Ibland snubblar man över romaner som visar sig vara gåtfulla, spännande universum. Och just en sån bok är argentinskan Maria Sonja Kristoffs Håll mig utanför. Kristoff, hon hyllas numera som en av den argentinska litteraturens stora namn. Huvudpersonen i den här täta, bara 160-sidiga romanen är Mara, som har varit framgångsrik som simultantolk. Men en dag så har hon skapat kaos genom att på ett toppmöte läsa högt ur en handbok i retorik istället för att översätta vad som egentligen har sagts. Och det här är början på något som utvecklar sig till en överkänslig människas uppror mot en babblande omvärld. Så vad gör egentligen Mara för att protestera? Jo, hon bestämmer sig för att genomföra ett sorts experiment. Hon ska utforska tystnaden. Se om det går att leva ett år i passiv tystnad. Hon reser bort ifrån storstan och tar arbete som salsvakt på ett litet sömnigt landsortsmuseum. Mara försöker tala så lite som möjligt och sätter upp regler för sig själv. Hon ska svara kort, helst enstavigt på tilltal, aldrig ställa frågor till någon och aldrig reagera på vad någon säger. Alltså det går ju sisådär med den där passiva tystnaden. Just därför att Mara pratar så lite så drar hon paradoxalt nog till sig en massa uppmärksamhet. Grönsaksbudet Ringo, han ser henne som någon han med förtroende kan bikta sig för. Arbetskamraten Luisa ser henne som tystlåten och lite hämmad och i stort behov av varma omtankar. Och Maras chef, hon ser henne som effektiv, som någon som är tyst för att kunna vara koncentrerad och fokuserad på sitt jobb. Och det här det gör att chefen ger Mara ett hedersuppdrag. Hon ska assistera konservatorn som ska restaurera museets två stoltheter, de balsamerade Chirollo-hästarna som är ättlingar till de spanska konkvistadorernas riddjur. Men då känner Mara att hon inte längre bara kan agera passivt. Nu är det dags att träda till handling. Ja, det här är en överraskande, stilsäker, svart humoristisk skildring av en persons sätt att reagera på pladdret i världen runt omkring oss. Som läsare så anar man också ett inte så litet mått av samhällskritik i den här romanen. Argentinas historia fladdrar förbi i bokens marginaler och det är ju en historia fylld av övergrepp men också av en politisk retorik som bara är tom och utan innebörd. Det här är en helt underbar roman som kräver en del uppmärksamhet av sin läsare. Men ger man den det, då blir man rikt belönad. Jag tänkte att jag skulle läsa en bit romanen. Och när vi kommer in i handlingen så har museichefen kallat till sig Mara och överlämnat en tårtbit i en plastförpackning till henne. Och Mara, hon kan inte lista ut varför. Mara tackar ytterligare några gånger, försöker låta så övertygande som möjligt och försvinner sedan iväg i korridoren. Hon sätter sig på sin stol med den gröna plastburken i knät. Hon har ingen aning om huruvida det är museets årsdag, någons födelsedag eller någon lokal högtid man har firat. Tids nog kommer hon nog att få reda på det. En av premisserna för det experiment hon inledde i samband med flytten hit var att aldrig ställa några frågor. Att tala så lite som möjligt och framförallt att aldrig ställa några frågor. Ett år, inte mer än så. Ett år under vilket hon ska träna sig i konsten att vara tyst. Hon reser sig, ställer burken på stolen och börjar städa i salen, precis som hon gör varje onsdag. Medan hon sopar repeterar hon en av de 10 tystnader som nämns i handboken i retorik, nämligen den 7:e. En instämmande tystnad består i att man ger sitt bifall till det man ser eller hör, antingen genom att med positiv uppskattning understryka den betydelse man tillskriver det sagda eller gjorda, eller genom att med gester visa att man uppskattar och instämmer i det som sagts eller gjorts.
Efter alla sina år som simultantolk är hon så skicklig på att memorera att hon inte missar så mycket som ett kommatecken. Jag tar om från där jag stakade mig. Medan hon sopar repeterar hon en av de 10 tystnader som nämns i handboken i retorik, nämligen den 7:e. En instämmande tystnad består i att man ger sitt bifall till det man ser eller hör, antingen genom att med positiv uppskattning understryka den betydelse man tillskriver det sagda eller gjorda, eller genom att med gester visa att man uppskattar och instämmer i det som har sagts eller gjorts. Efter alla sina år som simultantolk är hon så skicklig på att memorera att hon inte missar så mycket som ett kommatecken.